Henningsson. Hitta in i mitten, nu når den fram, ja den når fram, här kommer ett läge för Öster och det är mål! Vi har matchens första mål och det är Öster som tar ledningen med 1-0 i den 22 matchminuten. Henningsson hittar in i mitten och där är det, ja vad säger man, släkten är värst. Dennis Velic som lägger in 1-0, mycket fin framspelare, där är han ju också utav Haladji Gero. Panko. Nytt inlägg bort till det av straffområdet och här kommer ett nytt avslut och den går i mål! Den går i mål! Den går ju i mål minsann, det är kvitterat. Här ser vi bollen, hur den når bort till Gabriel Somi. Och bollen, ja, den tar sig in och det är då kvitterat. Mbosso ut till Olushanko, full fart. Hittar in i mitten, Charbel Toma. Toma håller i, här Toma omkull, vi har straff! Och Charbel Toma ska lägga den. Charbel Toma alltså tillbaka idag på fotbollsplanen efter ett års skadefrånvaro. Ska ta hand om straffen mot 2 meter långa Oskar Berglund. Charbel Toma mot Oskar Berglund. Ett 1 just nu. Kan förändras här alldeles strax. Charbel Toma i mål. Här kommer ny boll, nytt läge för mål och bollen, ja det är mål igen, det är 3-1 för Syrianska. Minuten efter, 3-1 Syrianska, matchen är förstås avgjord.